Kroatien och cyklar längs med en väldigt fin väg som ni kan se här. Mycket grönt, mycket natur. Och tänkte bara visa er det här fina landskapet med en flod i mitten, två berg och sen lite längre bort så ligger en ö som vi faktiskt ska över på snart. Så, ha det bra. Hej då.